Kent behöver inte byta ansikten med varandra. Eller om de ska gå hemliga på gatan så kanske de måste göra just det. Ja, framförallt så kan man ju göra det för att det är roligt. Tar du paddan där och sätter igång den? För att jag tänkte att vi skulle visa några av våra tittares face swap bilder. Ni har ju instagrammat så duktigt under hashtag NymoFace. Det här roade vi oss med tidigt i morse. Såg du bilden på oss? Ja, jag vet det. Jag försöker bara få igång den här racken. Jag lyckas där, så att nu hoppas jag att det ligger ut. Ska vi se om vi kan få ut en bild? Framförallt om vi ska börja med den där jag och Peter Gide bytte bild. Nej. Det här är ju Henrik och Madde. Så här roade vi oss i morse alltså. Henrik och Madde. Och sen så började ni skicka in en massa bilder. Och fortsätt göra det. Hashtaggen är alltså NymoFace. Och vi kommer att visa upp dem. Kanske lite bättre än vad vi gjorde nu under resten av morgonen. Ja, det får vi hoppas. Nu ska vi vara tysta och bara titta på bilder. Vad ska vi titta på för bilder då? Vi ska titta på bilder av face swap som tittarna har skickat in till oss. Där de har använt den här nya appen som vi jobbat med hela morgonen och bytt ansikte med någon polare eller med en annan karaktär. Och man kan fortsätta att jobba med det här. Ja, men det kan man göra. Skicka in med hashtaggen NymoFace så kommer vi att visa fler bilder.